Äntligen är det dags. Det är premiär-time för oss att hälsa på YouTube. Ja, superkul. Ja, och idag är det första gången vi gör detta. Och vi tänkte dela med oss lite av vad vi ska göra. Både framöver men framförallt idag. Absolut. På våra första YouTube-avsnitt. Ja. Superroligt. Vad ska vi hitta på? Ja, men idag då tänker vi, ska vi testa lite olika skaft. Vi ska testa skaft från ett och samma märke egentligen. Ett nytt märke hos oss, TPT. Jag har haft det i någon månad nu, men det är fortfarande relativt nytt. Väldigt älskat av mina kunder som jag har haft här. Så det ska bli jättekul att gå igenom och se vart vi hamnar någonstans för dig. Om vi kan hitta lite fart i den där grejen. Yes, så att vad vi ska göra kort och gott är att Oskar ska hjälpa mig att hitta mitt TPT-skaft. Precis. Det här är det skaftet som jag spelade förra året. Jag spelade ett Accra TZ5 50 M5, alltså 50 X-diff. Yes. Vi kommer köra med mitt huvud som jag kommer spela i år. Jag kommer spela Cobra Dark Speed LS 9-gradigt huvud. Och du får egentligen göra det som du gör. Och så ska jag försöka svinga golfklubban så bra som jag kan. Exakt. För jag är ju sugen på att stoppa ett TPT i vägen. Jag har faktiskt inte hunnit slå dem så mycket ännu. Men jag tänker vi gör det nu här och nu. Ja, men superkul. Det blir kul att se om vi hittar lite fart idag. Ja. Vad tror du kommer ske? Jag tror att vi kanske kan se en lite högre bollträff, lite mer konsekvent. Eller högre bollflykt, lite mer konsekvent bollflykt. Och samt att vi kanske ökar någon mile per hour i svinghastighet och kanske till och med bollspeed. Men du har ju ändå ganska bra koll på hur jag svingar. Yes. Vad skulle du se mina tendenser? Vad skulle du vilja att ett skaft gör för mig för att bli en ännu bättre driverspelare? Ja, men André är extremt duktig på skaftlut. Skapar inte så mycket spin helt enkelt. Skapar inte så mycket loft heller. Så vi behöver någonting som ser bra ut visuellt. Och någonting som flyger högt. Så att vi kan förhålla oss till att vi kanske inte riktigt når upp i de spinvärdena vi vill ha för att få den bollflykten du vill ha. Så har vi kommit fram till hittills i alla fall. Innan när vi har testat andra grejer. Jag ligger ju väldigt lågt i spin. Ja. Någonstans 1500-1600 varv. Och vi har väl kommit överens om att där behöver jag komma upp lite för att få lite bättre flykt. Yes. Men jag slår väldigt mycket upp på bollen. Ja. Har vi konstaterat också. Du har bättre koll på siffrorna ungefär. Nej, men typ runt 8-10 grader upp på bollen. Så du är extremt mycket upp på bollen. Jag skämtade lite med André här för ett tag sedan och sa att han har nog snott 95% av Sveriges befolknings attackvinkel uppåt. Så att, nej, men det ska bli kul att se vad vi kan hitta här idag. Och sen som vi har pratat om innan är visuellt väldigt viktigt för dig. Så är det. Det ska vara snyggt i vägen. Ja, men absolut. Snyggt att titta på så du känner dig självsäker över bollen. Så det blir kul att se vad vi hittar för någonting. Ja, så det är det vi ska göra idag. Ska vi dra igång eller? Ja, det tycker jag. Kör vi. Nej, men vi drar igång. Vi känner lite på det du har idag. Vi har ett ganska styvt skaft. Vad spelar du för längd på det? Detta är just nu 45,5. 45,5. Bra. Det är våra demoskaft här idag också så vi kan jämföra lite där. Nej, men i övrigt ett skaft som du är ganska van vid. Styv profil. Ja, funkar väldigt bra. Men jag tänker jag slår lite bollar, du analyserar. Korrekt. Kör vi. Kör på. Lite god släpluft där. Vad skulle du uppleva är tendensen med din klubba idag? Ganska tydligt kanske. Första 2 slagen. Ja. Brukar det vara tendensen? Nej, alltså grejen är att mitt problem är att jag har ju ingen tendens. Nej. Vissa dagar kan det gå åt det hållet. Vissa dagar kan det gå åt det hållet. Ja. Generellt sett så är det väl egentligen en vänstermiss. Vänstermiss som gör att du blir rädd för vänstersidan. Vi missar höger emellanåt. Ungefär så kan man säga. Jag försöker hålla bladet. Jag försöker ha kontroll på bladet. Ja. Vilket gör att ibland kan ha varit för öppet. Ja, jag är med. Jag kan ta 2 till där. Yes. Men det är det där, bladet är lite, kommer upp lite öppet. Ja, men exakt. Nej, men vi kan hålla där egentligen. För jag ser en ganska tydlig tendens där också.
ska stå kvar där så kan vi bara... Överlag, här har du de bollflykterna vi har haft. Ganska konstant höger idag. Men det som är intressant att se när jag kollar på siffrorna här... ska vi se. Så, då har vi ett genomsnitt då på smash på 1,5 och där är ju du extremt duktig. Får extremt bra smash. Klubbspel idag 109 med din. Och du försökte ändå ligga på lite faktiskt. Ja, det är bra. Jag känner lite puls. Men som vi pratade om i inledningen så någonstans mellan 8 och 10 grader på bollen. Du ligger på 9,5 i snitt med plus minus 0,7. Ja. Så att runt 9 skulle jag vilja säga att det ligger. Varav att vi får en spin rate på 1700 i snitt. Och det pendlar 200 upp och ner. Så det är en ganska konstant spin men ganska låg spin. Så det skulle vara intressant att se om vi skulle få någonting som är lite lättare kanske. Ja. Så vi får upp hastigheten och därmed får vi upp spinnen kanske. Ja. Lite så tänker jag. Och kanske vi hittar lite längd också. Men jag tänker så här. Du tar den. Och så gör du vad du vill. Det gör vi. Men vikterna gillar jag hur du har i den. Där tycker jag inte vi ska pilla så supermycket. Vi får se vad som händer med de andra skaften. Men det ser det ja, nej, men jag har ju alltid spelat, eller alltid. Jag spelade ju Aerojet-driven förra året. Ja. Vad jag gillade med den var också att du kunde flytta ut vikten lite mer på tån. Vilket passar det jättebra egentligen. För det blir ju att du får lite mer spin naturligt. Ja, framförallt så gillar jag ju att ha kontroll på facet så att det inte stängs för snabbt. Sen om det har med det att göra, det vågar jag inte svara på. Men det är min känsla i alla fall. Ja. Därför jag har spelat med den vikten där ute. Ja men absolut. Det är ju rätt många som känner så. Det är absolut en upplevd känsla. Men kollar vi på det så egentligen det vi gör, vi flyttar sweet spot lite mer mot tån. Vilket i sin tur när du träffar bollen väldigt bra så genererar vi lite mer spin. Vilket bara är positivt. Då ska vi se. Vi börjar med någonting som är ganska likt det du har i styvhet, bara betydligt lättare. Ja. Vi tar TPT 15 high här nu då, i power. I power? Vad är det för skillnad på power och nitro? Men jag tänker vi kommer komma in lite på det sen när vi tar upp nitro-skaftet. Men power-skaftet är lite mer dropp på, om man säger i skaftet. Det är alltså den lodräta böjen på det. Men eftersom du är så pass bra på att träffa bollen så kanske det, liksom, vi kanske inte behöver gå på ett som är lite styvare i den ledet då. Jag känner ju direkt att det är lite min liv. Ja, och detta är ändå 15 high skulle jag ändå anse är X-diff. Ja. Så att, ja men kör på. Jag drar på några. Ja, snackar vi. Lite låg. Tyckte den tog. Ja, men lite låg är den. Den är enligt den här då. Nu är det inte... Eftersom Trackman har en bild av en klubba i vart man träffar på bladet så är det inte exakt det huvudet. Nej. Men enligt den här så är det 4 mm ner från sweet spot. Men lodrätta linjen är du helt perfekt. Ja. Ja. Upplevdes lite lägre igen, tyckte jag. Absolut. Vad upplever du stabilitet i skaftet? Kontra det du har? Stabiliteten tycker jag nog känns skön. Jag kan tycka att det upplevs lite tung. Lite tung? Ja, alltså tung att dra runt. Absolut. Jag känner att jag får jobba mycket med tempot. Absolut. Detta är ju inte, det är ju ett lättvikt skaff, fast detta är, eftersom det är så pass styvt så är det fortfarande ganska tungt. Vad väger detta ungefär? 15 high, vad ligger det på nu? Jag har inte det exakt i huvudet. Men jag skulle tippa på att det ligger någonstans 65 till 66 eller någonting. Det är bra att vi kan se någon sån också. Ja, men där har vi... Ja, men vi har 3 okej där vi kan gå på. Ja. Vi hade 4 på den förra. Jag är inte övertygad. Nej. Över detta. Just med den tröjan. Jag tycker det känns lite tungt. Ja men absolut. Och det här var egentligen bara för att vi skulle hitta någonting som är snarlikt det du har. Ja. För att vi ska liksom jämföra. Men om man jämför TPT exakt typ samma styvhet som du har i ditt skaft idag. Så ökar du 2 miles per hour svinghastighet. Sen om det har att göra med att det blir lite mer uppvärmd. Bra fråga. Samma smash, samma spin. På ett ungefär. Bollspinnen upp lite grann.
Flyger den 5 meter längre. Så att, jag tänker faktiskt så här. Det är ändå ett fall framåt. Absolut. Jag tänker faktiskt så här. Nu har vi testat det styvaste vi har. Ja. Vi testar medel. Sen kanske vi till och med går på det absolut mjukaste som vi har här att erbjuda just idag. Ja, men jag låter dig få pilla. Här kommer det bli intressant. Nu går vi på 17 high. Som Men jag tänker bara, du pratar 15, high, 17. Men det Vad innebär det? Lite vikt och lite styvhet. Sen är det ju... TPT är speciella i det sättet att de benämner alla sina styvheter i CPM. Ja. Det behöver vi inte gå in på så det är supermycket vad det är specifika siffror så. Men 17 räknas som ungefär ett stiff mot regular-hållet. Ja. Om man ser till vad normala skaft brukar benämna sina styvheter om man säger så. Men det här känns ju betydligt mycket svajigare. Ja, om man skulle säga så. Det kommer det göra. Detta är fortfarande power. Kommer börja jämföra lite med Nitro. För Nitro kan man göra lite lättare. Eftersom du gillar lättare skaft. Så kan en Nitro funka bättre med styvare skaft. Eftersom det är lättare. Ja. Så vi får se. Vi börjar här. Och nu har vi då 17 high i power. Lite låg igen i träffen. 1 millimeter ner från sweet spot. Men jag tycker att känslan är skönare. Ja, men du gillar egentligen det här livliga, eller hur? Ja, men jag är inte så ryckig. Nej, men exakt. Tror jag inte. Det är nej, men du har väldigt fint tempo. Efter ett slag, jag gillar det. Ja. Den kändes så mycket bättre. Ja. Den trodde jag på. Vet du vad jag tror händer här nu? När vi går ner i styvhet så kommer vi behöva påverka någonting. Och det som påverkas mest när vi går ner i flex egentligen. Då kommer vi också gå mycket mjukare i droppeffekten i skaftet. Vilket gör att bollträffen kanske försvinner lite grann och därav ser vi den här. Finns det någon värld där jag skulle kunna slå ett dåligt slag och så bara? Ja, så kan det absolut vara. Absolut. Men tycker det genererar högre spin på de här 2 slagen som jag har slagit nu. Vi fortsätter. Den bollflykten gillar jag. Det förstår jag att du gör, för den är högre. Nu ska vi kolla här om vi tar fram just det slaget i optimizern här. Så ser vi att när vi launchar bollen så pass högt så kan vi också rumma så pass låg spin. För det här ligger du på 1600 varv. Men du har launch på 16,7 grader så det är ganska hög launch. Och här är ju viktigt att du och jag kommer överens om vilket fönster gillar du att se. För skulle vi komma fram till att 18 i launch på driven funkar bra för att du ska kunna leva med den här låga spinnen eftersom du vill spela ett LS-huvud. Det är det du känner dig bekväm vid. Ja, men det är ju för formen framförallt. Alltså, jag gillar ju den här lite mer toraktiga shapen på huvudet. Exakt. Och då måste vi få upp launchen för att det ska flyga. Så den här flykten som vi ser nu, det är ju den jag helst skulle vilja se hela tiden. Vad tyckte du att bollträffen satt där? Lite högt. Ska säga på bladet. Ganska center, men relativt högt upp. Det är korrekt. Så att jag förstår att den bollflykten kommer ut. När du träffar högre i bladet. Om man kollar på driverhuvud, alla driverhuvuden idag är ju buktade lite så här, kallas för bulge. Träffar du högt på bladet har du mer loft än vad det som står på driven. Och samma sak om du träffar lågt så har du lägre loft. Så du kan slå en till där. Intressant. Träffar du lite på tån. Låg tå. Jag trodde den skulle bli så mycket sämre. Men jag ska vara ärlig. Vi kollar här nu då. Samma svinghastighet med det här skaftet som med 15 high. Så du är uppe i 111 här också. Däremot så när det blir lite lättare så gick faktiskt attackvinkeln ner lite grann också. Så du är på 7,2 där nu, vilket gör att vi får upp spinnen till i alla fall 1900. Däremot så tar vi tillbaka carryn 2 meter från 15 high. Så vi kanske kan hitta någonting som genererar lite mer där. Men du får tillbaka denna. Jag tänker det också. Och så gör du det som du gör bäst. Ja, men jag tänker så här, du ska få en uppfattning av Nitro versus Power. Kan du inte förklara kort och gott för mig så jag förstår och så kanske alla andra förstår? Skillnaden Nitro kontra Power. Ja, men Power är det
lite billigare varianten av TPT kan man säga. Nitro är ju den prototypen som man tog fram för torspelarna om man säger så. Det de har gjort, det som särskiljer TPT från många andra, det är att de väver grafiten på ett helt annat sätt. Många skapar en rygg på sitt grafitskaft, vilket kallas för spine. Som vi många gånger pratar om. Vart ska vi sätta spinen? Ska vi spina ett skaft och så vidare för att veta vart styvheten sitter. TPT väver sina skaft i ett stycke, vilket gör att de blir helt runda. Så det finns ingen ryggrad på dem. Men det man också kan göra, det är att man kan verkligen kontrollera hur mycket grafit som behöver användas. Och därav kan vi göra väldigt tunna grafitväggar. Men väldigt vridstyva skaft. Ja. Det är de stort sett ganska ensamma om, skulle jag vilja påstå. Så att vi kollar på till exempel det skaftet som jag har testat lite grann, 16 High i Nitro. Ligger på en torque runt 3 till 3,2 och det väger 60 gram. Ja, lättvikt egentligen då i förhållande till den kategorin. Så ska jag ner på den torken i det skaftet som jag har spelat tidigare, ett Ventus-skaft, så är jag uppe på 78 gram. Ja. Så det är ganska stor skillnad där. Men vi ska testa Nitro. Jag är redo. Ja, kul. 17 High då. Slog jag precis, va? Ja, och nu ska du få slå din Nitro. Viktigt här nu att du beskriver känslan. Om du kan känna att det känns lite mer stabilt eller hur det nu känns. Det kanske känns helt tvärtom. Ja. Det får vi se helt enkelt. Varsågod. All right. Så nu har jag, det är tredje skaftet vi testar. Ja. Nu har jag ett 17 High, samma som jag precis slog. Fast i Nitro. Ja. Och det vi kan se hittills är att mjukare skaft genererar ju en bättre spin till dig. Och bättre känsla också. Det här. Det var en känsla. Kanske inte baserat på bollflykten. Nej. För det är ju vad det är. Slå någon mer så beskriv känslan sen och se vad som händer. Det kändes bara vid första slaget här nu. Kändes som att det svarade lite på ett annat sätt. Kändes detta mjukare än power? Inte mjukare, men lite lättare att dra runt. Ja. Den är intressant dock. Även om du missar den så pass mycket vänster. Det är ju nästan en dykhook i många lägen. Tycker du det? 8 grader upp på bollen. Men ändå 2-1 i spin. Det betyder att det finns ändå lite bärighet i den där bollen. Ja. Även om den är ganska dålig, om man får säga så. Tycker du det? Ja, det tycker jag. Men den har ändå bärighet. Normalt sett när jag har stått här med dig så de där missarna brukar ju inte flyga superlångt. Nej, den här missen har ju kommit. Den har vi ju sett några gånger. Ja. Och det vi kan se här är att vi får fortfarande en carry på 240. Absolut, den är kortare. Men det är inte 180-190 som det kan vara ibland. Men som sagt, ja, jag tycker ändå att jag gillar feelingen. Och jag tyckte att det här slaget som vi ser här. Jag hade väldigt mycket mer förhoppningar i känslan när jag kände. Träffad. Ja, den satt den skulle. Här är ju lite mer den bollflykten du var ute efter, eller hur? Fast den är fortfarande lägre än vad vi såg innan. Ja. Men den är också lite tåad. Så den var lite tåad. Vi slår någon mer, men en tå på nästan 170 ballspeed, det tackar man inte nej till. Men där kände jag var lite tidig. Ja, kanske lite svårtajmat för dig. Det här är också, det blir ju lite lättare här. Så att det kan vara så att när det blir lite lättare blir det en liten annan känsla. Men också att det är lite styvare i det här ledet gör att det känns lite styvare, vilket gör att du går på den lite hårdare. Det är mycket möjligt att det kan vara så. Ja. Har du något mer jag skulle kunna få labba med? Självklart. Jag tycker faktiskt att vi skrotar det där. Och så går vi faktiskt på power igen. Men 19 high för att göra det extremt. Nu pratar vi alltså senior mot damflex. Mer senior än damflex egentligen. Ja. Men är det inte lite så, jag tänker just TBT. Vi pratar lätta vikter, vi pratar lätta flex. Bormajer. En av de bästa i världen på så långt.
Jag har förstått att han spelar 21. 21 Ladyflex, Lady Light. Lady Lightflex. Yep. Så att jag är optimistisk på att få lättare grejer. Ja, men absolut. Så många fittings som jag ändå gjort på det här skaftet nu. Så jag trodde ju själv att det som skulle passa mig bäst var kanske ett 14 high. Eftersom jag alltid har haft vrålstyva skaft. Jag spelar Protex 7.0 i mina järn till exempel. Men jag hamnade ju på ett som var ganska mycket mjukare än det jag trodde skulle passa. Så att vi ser ändå en ganska tydlig skiftning mot det mjuka reflexet i den. Varsågod. All right. Nu har jag ett nytt skaft i min hand. Fortfarande har du ändrat någonting på huvudinställningarna? Nej, allting standard. Minus allting 1. Eller är det standard huvud också? Allting är standard. Standard. Allting är standard. Vi ska labba, när vi hittar någonting som du hittar timingen i så ska vi labba lite med bladvinkel och så vidare också. Det här, Nu pratar vi någonting. Nu kan vi ut på dansbanan och snurra. Ha? Ja, det här ska bli kul att se. Ja. Den där träffade du inte helt 100, du. Den var låg. Ja. Låg klack. Här säger den att du var i mitten, men det lät verkligen som att den var lite lägre på klacken. Ja. Men det var nu är vi inne på en helt annan känsla. Ja. Men det här är en ögonöppnare skulle jag säga. Men det här är ju lätt. Extremt lätt. Men du gillar känslan här, eller hur? Alltså jag gör det. Ja. Och du ser ju... Den bollfrukten tycker jag också om. Ja, och den där är högt träffad, men du behåller spinn. Vilket gör att vi nu har rum för det vi pratade i inledningen här innan. Visuellt så gillar du ett öppet blad snarare än ett stängt. Ja, väldigt mycket. Så att när vi ger dig rum med spinnen att dra ner loftet lite så kommer det passa dig bättre till ögat. Så att jag skulle faktiskt vilja ändra den redan nu. Ja. Och sätta ner den en grad i loft. Bara... You're my boss. Sådär. Kul att du gillar känslan i det, för jag tror att när man känner verkligen var tajmingen är, eller hur? Man känner hur men det tog ju något slag för att verkligen liksom få vart kan jag ladda, vart svarar skaftet någonstans. Exakt. Varsågod. Thank you. Utseendemässigt, vad tyckte du? Ja, det känns bättre. Det känns bättre, men än vad det visar. Men här är det mjukt och nu försvinner bollträffen ganska markant. Ja. Men detta var ett power. Ja. Jag tror inte vi är nära. Nej, det tror inte jag heller. Nej, det tror du inte. Jag tror vi är nära. Ja, men jag tror vi kan lite bättre. Alltså. Ja. Men det vi kan se, jätteintressant här. Nitro 17 High som vi sa var lite lättare än power. Så ökade du faktiskt 1,5 i miles per hour i svinghastighet. Sen gick det faktiskt upp till 168 i boll från 165 på just power nitro. Okej. Fördel nitro. Fördel nitro. Yes. Nu när vi är uppe i power 19 minus 1 då så går spinnen ner lite grann. Men ballspeed på 168,9 vilket loftet hjälper till lite grann där. Men du är också lite mer upp på bollen nu. I och med att du ser lite lägre loft. Så jag skulle vilja testa bara för att se vad händer bollträffsmässigt om vi går på Nitro 18 high. För jag känner lite så här. Jag gillar känslan i ett aktivt skaft. Ja. Men kanske att detta inte är tillräckligt stabilt. Nej, men precis. Alltså om man säger så. Men jag gillar ändå känslan. Ja, du vet uppe svingar 113 på den. Smash har det legat ganska konstant faktiskt på runt, som sämst 1,48. Ja. Så att, men smashen är också för dig som kommer in med ganska lågt loft från början så kommer du ha lättare att få högt smash än någon som skopar bollen till exempel. Så kanske inte titta för mycket på den, men som det ser ut hittills så det som du har slagit bäst är faktiskt TPT 15 här. Ja. Går lite styvare men fortfarande lite mjukare än 17. Lite lättare än 17.
18 nitro. 18 nitro. Minus 1 på koggen. Vad förväntar du dig att se? Ja, men jag vill se en bättre bollträff. Jag vill se en hög bollflykt. Jag vill se någonting som du känner dig komfortabel att slå. Ja. Någonting som genererar bollhastighet. Lite låg. Ja. Men den håller sig. Ja, och den här håller ganska bra carry också faktiskt. Får jag lov att fråga hur lång? 2,55. Så att den är inte alls det längsta. Men den är bra bärighet för att vara en dålig bollträff. Ja. Jag gillar det. Hade varit intressant att se det här. Det här känns bra, eller hur? Jag gillar det. Vi ska ställa upp den lite loft. Bara för skojs skull. Det är att antingen, när man svingar så pass... Du svingar ändå 111 här nu. Det jag har märkt är att testar man 15 high och 19 high så kan du få samma värden. Fast det är två helt olika känslor. För hittills slår du faktiskt 15 high power bäst. Ja. Men du gillar känslan mer här, så hade vi fått detta till att funka, det var kanon. Ja, men det känns, alltså jag gillar den aktiva känslan i skaftet. Ja. Det gör jag. En hög tå, men på riktigt. Det är lite låg bollträff, eller hur? Den är jättelåg. Vi skulle försöka hitta en högre pegg. Eller hur? Ja, egentligen skulle jag nog vilja ha det generellt sett. Men nu är det detta vi har. Ja, exakt. Nej, men vi kör på. Jättetrevlig flykt på den. Ja, men jag gillar den. Visst, den är... Jättetrevlig flykt på den. Den är lite off. Ja, den är lite off center. Den är inte helt 100 träffad. Och från din känsla sedd. Vart skulle du säga att du träffar den? Mitt i. Mitt i? Ja, den här var... Den var ganska köttig. Den är köttig träffad, men det är inte riktigt det bladkontrollen du vill ha, eller hur? Ja, men det ligger nog mer i mig. Ja, hellre den där. Men alltså, kollar vi smashfaktorn från 1,51D. 1,51D. Ja. Hur långt flyger den? Gissa. 2,62 i luften. Vi var på 2,64 med 15 high. Ja. Nu har vi gått upp i spinnen. Spinn pratar ju många om, men vi ska ha så låg spinn som möjligt för då går det långt. Ja, precis. Men vi måste ha bärighet i bollen. Kollar vi på spinnen här, 2,2. Eller 2139 för att vara exakt. Ja. Ger dig en carry på 2,68. 2,68. Ja. Korrekt. Magiskt bra. Vi ska kolla bara innan du slår nästa där. Vad Optimizern säger här. Alltså, den ger dig ett värde på någonstans spinloft. Någonstans mellan 5 och 9 grader. Ligger på 7,4. Ligger spot on mitten. Ballspeed någonstans mellan 166,2 till 167, 167,5, 167. Jättebra. Launch angle 15, så vi hittar rätt fönster. Så att nu har vi hittat en launch som är relativt hög, men den är inte så hög så att det kommer se annorlunda ut för dig. Om vi tänker hur Tiger Woods ville slå i sin tic-tac-toe, att man ska starta olika rutor. Då vill ju vi att du startar bollen någorlunda som du är van vid. Så 15,5 i launch, 2139 spin, 40 meter hög. Den är så optimal den bara kan bli. Ja, förutom att den inte är mitt Ja, men exakt. Då. Hade vi haft den lite rakare så hade vi fått ner spinnen lite grann och då hade den varit lite längre. Ja. Yeah. Köttig. Men den gillar jag. Nej, men sen är det så jag har ju lite, alltså det är ju skillnad att stå här inne i en simulator och ute. Ja. Jag tycker inte om att sikta rakt. Nej. Alltså hade jag varit utomhus, beroende på hur det ser ut, men så hade jag ju ställt upp mig för en viss typ av slag. Jag tänker så här, du ska få ett slag till med det här. Så ska vi jämföra. Sen tar vi ut dig på ett hål. Ja.
Kolla, den där är inte bra träffad. Den är inte bra träffad? Nej, för det hördes att inte... Bollspeeden är inte alls där. 164 istället för 168. Men det som kommer vara kul att se här är table nu då. Bollspeed 166,6 på sista. Vi ska se vad händer här nu då. Nej, men 166,6 i snitt. Men den ligger så sjukt bra i allting. Vi kanske inte ökar hastigheten så det är supermycket. Men om man kollar på det vi hade bäst bollspeed med innan detta. 19 high, lite svängigt, eller hur? Ja, men det var lite väl wobbligt. 15 high, ganska styvt, men gav det ganska bra bollspeed. Nu är vi i närheten av den bollspeeden vi var på 19. Ja. Men vi har stabiliteten, vilket gör att du flyger den här 269 meter i luften kontra din egen på 260. Du har alltså ökat 10 meter carry på bara byta skaft. Ja. Det är coolt. Det är okej. Coolt. Vi tar ut det här skaftet på banan. Yes. Och din hemmabana, André? Valda spelar jag på. Tar vi Valda. Vilket hål hatar du mest på Valda? Vad jag hatar? Från 10. Vilket är jag mest... hatar inga hål på Valda. Nej, alla älskar alla hål. Men vilket är det mest obehagskänsla över? Nej, men jag tänker kanske för att testa skaftet ordentligt. Eller testa liksom skaftet i kombination med mig själv. Varför inte sätta upp mig på 9? Försöka... Nå över vattnet. Man kommer kanske till och med på green. Absolut. Vilken tid brukar du spela? Vit eller svart? Vit eller svart. Men jag tänker vi utgår från vit. Det är nog ganska... Ja, jag tycker det också. Rimligt. Den är bättre. Kolla hur stabilt den här flykten är. Den gillar jag. Det kan jag ju ändå säga. 274 carry. 274 lyfta. Nu är vi lite nerför, så det blir lite annorlunda. 273 carry normalt sett. Träffar du riktigt bra. Jag skulle faktiskt vilja vara så mogen att... eller mogen. Jag skulle vilja vara så våghalsig faktiskt, att sikta dig mitt på flagg. Ja. Lite sämre träffad. Lite sämre, lite toig. Ser du vilken fin flykt du har ändå? Den blir ganska hög, den flyger ganska långt, den flyger ganska stabilt. Sen absolut riktningen kanske inte helt 100 är där. Fast samtidigt så är det därför vi gör detta testet. Exakt. För att här jag har på banan nu och slått det slaget. Ja. Så är jag fortfarande väldigt nöjd med den. 1500 spin och du får ändå en så pass hög flykt. Gör ju att du har råd att ha så lite spin. Den är smash. Kolla, den är inte för hög, eller? Vi kan ställa ner den en gång och se vad som händer. Men den flyger väldigt fint. Absolut. Nej, på riktigt, Oskar. Nu när man har fått lite känsla för det här. Det här är nog bland det bättre jag någonsin har slått. Grejen är att vi skulle kunna ställa ner den för att du ska få en lite lägre bollflykt. Men jag tycker inte att vi behöver göra det i och med att spinnen är så pass bra här. Landningsvinkel 38, perfekt värd kanske 35. Vad har vi mer då? Vi skulle kolla på... Jag får ju känslan, eller jag gillar känslan att ha att ju högre jag slår den, desto mindre spridning åt sidan får jag. Korrekt. Och så jag gillar ju att ha den här höga launchen för att känna mig trygg i att då blir det inte den här låga dyken eller precis, det stora tappet höger. Ja, men exakt. Så. För att jag är ju fortfarande en kategori golfare som behöver eliminera mina misstag. Absolut. Men kommer du ihåg innan vi slog ett slag, jag kommer inte ihåg vilket skaft det var, träffade lite högt på tån, det blev en ganska hög drå. Som du sa, den gillar jag flykten på. Ja. Den hade launch på 16,6, du hade en launch på 15 på den här. Så att i den här vyn upplever du det högre fast den inte är så hög som du tror. Men den var ju nästan på green den förra. Den var extremt bra. Sämre träffad. Ser ju här, den här är inte alls bra träffad. Den är riktigt dåligt träffad. Ja, men du har flykt i den. Får jag en chans till? Självklart. Ös på nu då. Ska jag ta i en gång eller? Varför inte? Det kan väl vara kul. 169 boll. Kan det vara den? Nej, den är bunkar. 114 i speed. Jag tror att skulle vi lägga några
minuter här och bara slå så hårt du bara kan. Ja. Jag skulle tippa på att du kan närma dig 120 i svinghastighet. Utan problem. Det har inte jag varit på 5-6 år tror jag. Till och med jag börjar bli gammal. Nej, men jag tror inte det är några problem. Och framförallt med TPT-skaften att du känner när du går på en mjukare variant som vi har gjort här. Så känner du vart det laddar någonstans. Så, men nu det här är bra. Ja. Alltså jag gillar känslan. Det är precis det jag vill. Kunna upp, ladda och släppa. Korrekt. Och där kan du våga smälla på lite utan att det blir allt för dåligt liksom. Lite högre träffad. Lite högre träffar, ja. Läcker ut lite grann. Du ser i värsta fall så har du en pitch på 30 meter och så gör du birdie ändå. Och det vore så väl. Nej, jag tycker att det ser jättelovande ut. Sen absolut, det är högermissen lite grann som vi är van vid. Men jag ser hellre att du har den än vänstermissen. Men nu tänker jag så här, nu försöker jag bara träffa den jävla grinen en gång. Och så tar vi det som avslutning. Ja. Klackad. Ja, den är bra. Låg. Ja. Men kolla här nu, du har inte haft en enda som dyker ner i vattnet. Dyker ner i vattnet? Ja, men jag är länge en dykare, eller? Men om man kollar på det skaftet som jag vet hur du har spelat med, så hade ju missen varit en låg dykhook ner i vattnet. Det stämmer. Okej, en sista chans. Åh, fy fan. Jag är så trött, va? Men våga ladda skaftet. Kör på bara. Jättefin flykt. Vem fan har lagt de jävla bunkrarna där? Men du har ju både ökat spinnen, du har ökat carryn. Så det är bra. Men jag skulle säga så här. Hade jag gått ut och spelat den här banan, vilket jag gör relativt ofta, och har den dispersion, så hade jag varit nöjd alla dagar i veckan. Absolut. Jag känner mig tryggare i att det slår längre. För det ser man ju. Det är den bunken som gäller. Men det är en bra dag. Känns det då? Jag är trött nu. Ja, det tror jag det. Jag är inte van att slå så många slag. Lät lite kaxig kanske, men så är det. Ja, men kul. Vi har ju testat det mesta i alla fall. Sen för att göra fittingen så effektiv som möjligt så kanske vi hoppar från styvt, medel till mitten för att sen hitta vart någonstans vi ska hamna. Vi hade kunnat testa varje flex för sig, men då hade vi stått här i några timmar till. Jag hade inte orkat det, om jag ska vara helt ärlig. Korrekt. Vi har testat en massa olika. Vi testade 15 high, vi testade 17 high, både nitro power. Vi testade 19 high power och hamnade till slut i ett nitro 18 high. Någonting som du känner dig väldigt bekväm vid att slå. Ja, men det gör jag. Och jag tyckte någonstans att framförallt i slutet här på den här vyn, när man fick liksom visualisera slaget på ett annat sätt. Jag känner mig ändå ganska säker i missen. Ja, vilket någonstans man kan tycka att ett högersläpp på 30 meter på en drive i det här segmentet kanske är mycket. Men det är där missen jag vill att den ska vara. Och det är också på just det här hålet. Och det är den driven jag vill slå. Exakt, och det är också det man ser om man ser till den ranch-vyn vi hade först. Så ser allting ut och går ganska snabbt. Och så går man ut på banan och så bara, ja, men det här är jag jättenöjd med. Ja, absolut. Det är därför jag mångt och mycket alla fittings jag gör avslutar jag faktiskt på något av hålen på Vallda för att få någonting som de flesta i lokalt i alla fall har spelat. Och ja, men många av våra kunder som kommer in på fittings har ju ofta spelat Vallda.
vi är ju lokalt baserade i Göteborg. Exakt. Det är en bana som flesta kanske kan relatera till på något annat sätt. Något hål man tycker om eller inte tycker om och sådär. Men snarare inte tycker om. Jag gillar hellre att sätta upp någon så att de är får lite obehagskänsla. Ja. Så att, nej men superbra. Kul vi hittar lite meter. Jag tänker så här. Det här åker rätt ner i min bag. Så du får beställa ett nytt skaft till fittingburen. För detta tar jag. Så kan du göra vad du vill med det. Ja. Detta skaftet, det gamla, det åker rätt ner i antikbägen. Ja. Något sånt. Men fruktansvärt snyggt skaft. Custom-beställt i olika färger. Så. Ja, men så är det. Akkare har ju ett custom-program där man kan egentligen designa sina skaft precis hur man vill. Precis. Vi kommer ta upp det i ett senare avsnitt. Vad som finns för möjligheter hur man gör sådär. Men för att slutsammanfatta. Jag kommer spela ett TPT 18 High Nitro i ett Cobra Darkspeed LS 9 grader. Yes. Men det jag tänkte säga, vi går från ett ganska styvt skaft till någonting som är mellan senior och regular. Och det känns ändå stabilt. Alltså vad det är för typ av flex som står på det. Skitsamma. För mig så det gör inte mig någonting. Det spelar jag vill se, jag fick ut ganska bra längd, jag fick ut ganska bra bollhastighet. Jag fick kontroll på min miss. Och för det så är det värt, jag vet inte vad kostar det här. Med adapter typ runda slänga 7,3. 7,3. Ja. Taget. Perfekt. Vi syns en annan gång. Det gör vi. Tack för idag.